Hej! Idag är vi på skafferiet för att hjälpa Tanja att laga lite goda semlor. Och det är jättegott att använda solbullar till exempel. I det här fallet så har vi fått en lite lyxigare solbulle som är lite stor och lite prickar på. Och det är den vi kommer jobba med idag. Jag tror inte att det är någon solbulle, det är en slät bulle. Okej, uttaget. Degen är viktig. Det ska vara en riktigt god kardemummadeg. När man bakar semlor så börjar man med brödet. Och det är ingenting man ska hålla på att baka själv. Hålla på med degor. Det blir surdeg och allting sånt där. Så vi kör med solbullar. Mjölk ska det vara. Så att det blir rätt konsistens på deg. Och det ska vara en luftig bulle, men den ska ju inte vara torr. Och man kan ju ha vilken mandelmassa som helst. Jag har en riven mandelmassa. Så blandar jag lite på vaniljkräm. Det är sådana här korvpaket då. Alltså, köp något billigt, det är oftast bättre då. Billigt. Man ska ju titta på sockerhalten. Alltså innehållsförteckningen är ju bra att kika på. Hej. Ju mer ämnen i innehållsförteckningen desto sämre produkt. Du tar en kniv. Du kan ha kall mandelmassa så är det lättare att skära. Fast jag har varm och den är nästan lättare att skära ändå. Då gäller det att vi skivar den här mandelmassan till lagom tjocka skivor som man tycker om. Då kan man ta som en limpskiva eller kanske tunnare. Och då är det jättebra en kniv till hands. Då skär vi helt enkelt, det går att skära rakt igenom den här plasten, det är ingen fara. Då skär vi en skiva sådär. Tar du fingret sådär lite, om du är sugen på det. Så, då är det dags att sätta ihop de två tillsammans. Och då tar vi helt enkelt, kan vi filma här nere tack. Då tar vi den här bullen. Och sen tar vi de här goda grejerna, det är det som gör smaken på semlan. Och så trycker vi fast dem på semlan så här lite grann. Ungefär som man gör ost när man gör cheeseburgare och sånt där. Så kan man ta en tjock i mitten så där, tycker jag är gott. Så gör jag en variant med man gröper ur den. Är du med på den? Medan andra, de vill ju ta, de gröper ur här. Kasta bort. Nej, man kastar inte bort. Man lägger bredvid, man lägger brödet bredvid och så gör man ordning små, små bullar. Och så trycker man in allting liksom som ett hål i mitten så där. Kan man lägga den där ska man inte. Så. Så tar vi lite vispgrädde. Det behövs inte en hel liter om du ska bara göra två semlor. Utan så kan vi ta lite florsocker i så blir det. Jag tycker det är gott igen på att bryta av smaken lite av vaniljen där. Ja. Sen vispar vi grädden så att den blir lite fluffig och sådär. Då tar vi grädden helt enkelt och lägger på lite fint. Så lägger vi på den där. Så. Så.